Det är gott tycker jag, eller hur? Tycker ni om att sjunga annars själva? Sjunger ni lite? Ibland? Ja, det är bra. Jag tror det är bra att sjunga, det behöver man. Vi sjöng ju en härlig sång till inledning här också. Låt oss alla en gång mötas. Jag tror det finns något speciellt i gemenskapen och kanske också gemenskapen kring Gud och kring sånger om Gud. Jag tycker det är fantastiskt kul att få möjligheten att få resa så här också och få dela med mig av både sången, musiken, men givetvis om budskapet om Jesus, om det som har berört mitt hjärta, det som ligger på hjärtat och det som man bara inte kan låta bli att dela med sig av, eller hur? Icke sant, ska jag säga istället. Inte, eller hur? Okej. Innan jag ska lämna vidare ska jag sjunga en sång till. Och den här sången har ni kanske hört. Den finns på norska också. I Sverige kallar vi den för Bönehuset. Ni kanske har hört den som Bedehuset. Det är en härlig sång som jag gillar. Som just handlar om det här också. De här platserna där man har samlats, där man har haft gemenskap, att de är väldigt värdefulla också. Många av de här platserna man har lagt grunden för sitt liv och där man har beslutat att följa Jesus och låta han få hålla en i handen. Och fick tag på den här sången och ja, vi fattade väl tycke för den, både jag och min man. Vi spelar mycket norsk country i bilen när vi reser. Och ni har väldigt mycket bra countrymusik i Norge. Ja, det visste ni säkert om då. Men vi lyssnar väldigt mycket på norsk country då och sådär. Och då fick vi tag på den här och sen så valde vi att ta med den på nya skivan då. Bedehuset eller Bönehuset då. Så nu blir det lite dragspel också, det gillar jag. Så att det kommer här nu. I mitt kära barndomsminne står ett gammalt bönehus där släkt och vänner samlat sig för Gud. Där en sann evangelist talat väckelsens bud och förmanat oss om kärleken från Gud. Det ska stå detta gamla bönehuset som symbol för den väg jag vill gå. Det var där i det gamla bönehuset orden löd som jag fick bygga livet på. Jag var klädd i söndagskläder och satt stilla utan ord där jag lyssnat till hur sången tonat fram om hur inget är för svårt eller stort för den som tror. Kände jag att Jesus är en säker hand. Just det. Det ska stå detta gamla bönehuset som symbol för den väg jag vill gå. Det var där i det gamla bönehuset orden löd som jag fick. Efter samlingen på fredagen fanns det kaffe tår att få med en härlig doft ifrån vart fikabord. Alla barn de leker sorglöst med varandra nu som då och jag tänkte aldrig på att jag blev stor. Nej, det ska stå detta gamla bönehuset som symbol för den väg jag vill gå. Det var där i det gamla bönehuset orden löd som jag fick bygga livet på. Ja, det ska stå detta gamla bönehuset som symbol för den väg jag vill gå. Det var där i det gamla bönehuset orden löd som jag fick. Det var där i det gamla bönehuset orden löd som jag fick bygga livet på. Oh yeah.
Tack ska ni ha.